Vad är väl en bal på slottet? Det kan vara trist och tråkigt och alldeles underbart. Gudmor! Askungen. Men vad gör du här? Jag är här för att hjälpa dig. Du vill väl gå på balen? Jo. Ja. Jo, fast jag har ju ingenting att sätta på mig. Det ska vi nog ordna, mitt barn. Har du sett en klänning åt mig? Nej, inte jag. Men mössen och fåglarna, mina vänner, har gjort det. Men hallå! Kallar du det klänning? Ja, men vad hade du väntat för då? Jag sa ju att det var mössen och fåglarna som har gjort den. Men du är ju en god fe. Kan du inte trolla fram en ny åt mig? Jaha, och vad tror du fåglarna skulle säga då? Förstår du hur länge de har hållit på med den här klänningen? Det var med en 5 minuter. Ja, nu vill du inte ta någon annan klänning. Nu behåller du den där på bara. Så, askungarna, ge mig det. Ja, men jag kommer inte tappa en skor. Jag kommer ju tappa hela jävla klänningen.